Jag heter Lars-Åke Jansson och jag arbetar här på Naturhistoriska riksmuseet som jourhavande biolog. Och jag försöker svara på allmänhetens och medias frågor som rör djur och natur. Den här kalla vintern har varit väldigt gynnsam för väldigt många djur som har legat under det här tjocka snötäcket, bland annat för fästingar. Så att förutsättningarna är väldigt goda, men å andra sidan så vet vi inte om det kommer att bli en fästingsommar eller inte, för det är helt avhängigt av framförallt fuktigheten. Så blir det en regnig sommar så kommer vi att se mycket av dem. Blir det då en torr och förhoppningsvis varm sommar, då kommer inte vi att märka särskilt mycket av fästingarna. Fästingarna har väldigt många naturliga fiender. Det finns väldigt många djur, igelkottar, fåglar, skalbaggar, groder, paddor, ödlor, sorkar, möss. Alltså, nämn vilket smådjur som helst som är lite allätare så äter de fästingarna. Jag tror inte det finns ett enda djur i Sverige som sprider fler sjukdomar än vad just fästingar gör. Men de flesta djur blir inte sjuka, för de är alltså immuna mot den här typen av sjukdomar. Det är vi människor som har funnits här ganska kort tid jämfört med de andra djuren som då kan bli sjuka. Fästingar bryr sig inte om de har något syfte i naturen, utan de finns till för sin egen skull helt enkelt. Och har de bara tillräcklig fuktighet, får äta 2-3 gånger i sitt liv och sen hitta en partner, så är de nöjda. Trots att människor tycker väldigt illa om fästingar så har de i alla fall en stor funktion att fylla i den biologiska mångfalden.